Jäklar, de är precis bakom här, Jumbo. Och han one-shotar mig med ett hagelgevär. Två knockade. Välkomna tillbaka till lite Fortnite här på kanalen. Idag spelar vi squad, jag, Demon, Jumbo och Skettu. Demon och Jumbo har varsin YouTube-kanal. All information står under videon, så passa på att kika in dem också. Och om det är så att du är ny, så glöm inte att prenumerera på kanalen om du gillar det du ser. Och lämna jättegärna en tumme upp, så uppskattar det fruktansvärt mycket. Om inte annat så hoppar vi direkt vidare i filmen. Jag ser ingen annan faktiskt. Jag var Skettu snabb på den. Och en bolt. Skettu, du får inte lota mer förrän vi har lotat. Men... tar det jag ser. Och så tar jag den här kistan från Jumbo, säger du så. Jag hade inte gjort någonting, det var ju bara en buske. Buske. Ja. Vad har ni för grejer? Ja, inte lika bra som du i alla fall. Jag har en lila shotgun, en blå bolt, en lila pistol och en blå AR. Jag har en grenade launcher, en legendary pistol. Vi kan ju byta den då. Så jag ska inte klaga faktiskt. En effekt pistol. Skit du till mig? Vad säger som den dealen? Skit mest gruntar ut upp blåa shotgun. Ja. Jag har ju den lila. Någon som vill ha scoped AR? Ja. Jumbo gillar. Ligger högst upp i detta tornet. Det kommer buska här borta. Ska vi dra mot Pleasant på en gång? Ja. Pleasant. Eller retail menar jag. En Pleasant. Ja. Stick ut i cirkeln. Ingen kommer se mig. Nej. Nej, men det är bra. Du är osynlig. Jupp. Jag sett med den här långa pinnen som sticker upp. Ja. Ja, jag får väl gå in där. Där är folk där nere vid lootet, bort vid 197 från mig. Där vid den blåa AR:n scope ligger. Där är jag, Jaws. En knockad. Gött, Jaws. En uppe i huset, i det vita huset närmast här. Japp, ser jag det. Utanför nu. Jag ser ingenting. Jag har en buske. Här vid mig också. Alltså han är ju legend. Han kommer ju döda mig. Jag lovar dig. Oh jeez. Jumbo. Help. Jag lovar om någon dödar mig. Ah, fake up! Fick du ihjäl han eller? Alltså jag längtar ändå till min mål. Oh Jesus, jag har ju... I got you fam. Ja. Jag hörde på med mina musknappar. Jag har ju 12 extra musknappar på sidan och så försökte jag trycka på dem. Jag ser folk borta i väst på väg in hit. Jag ser någonting som jag vill ha. AK healing. Här ligger ett medkit. Ja, de är uppe på taket. Ett tegelbyggnad, ja. Han har en skar. Då har vi ihjäl han, så tar vi den skaren. Ja, men jag har en minigun så det är fan med mig lugnt. Jag har bara sett två personer. De pushar ju där, jo. Ja, en är död. Kommer en till. Tack för hjälpen. Lugnt. Hur hörde vi dem då? Det var alles. Här är skar till, jag tar den med då. Nej, jag tar min. Jo, men inte här så. Nej, alltså jag vet inte var han har tagit vägen. Jävla snabb du var där. Ja, det var han. Måste inte spamma. Han bara höll in knappen. Vi skulle ju nästan kastat ut typ en
Något äckligt illa. Är ju den skulle ha boogiebomben. Ja, alla ställer sig och dansar. Ja, men vill någon ha den så kan de få den. Nej, det är men du lär behöva. Oh, shots been fired! Sikta ändå som en kraft, så alltså jag lär väl inte behöva något. Nej då. Ja, det är folk... ska du gå ner. Vi andra precis framför, vi når. Så är det. Ja, det är flera stycken han, då. Han är headshotad. Jag är jävligt träffad nu. Ja, Demon, du, vad gör då? En är HS-ad. En knockad. Det är bra, fortsätt. Jag har snart slut på ammunition, hjälp. Ja, nu får Demon ta över. Ah, bort! Har någon har healing? Ooh! Demon, har du healing? Oh, jäklar vad lite du hade. Nej. Säker. Jag har med min buske! Vorken här då! What the hell? Han är död. Åh, nice. Shaggag. Tack för den. Oh, Melkit! Tack! Det är två stycken nere i detta, vad fan det nu heter. Ja. Ja, kommer. Akta, det är sniper bara. En knockad. En död. Jag vet inte om jag fick båda. Nej, jag tror bara stå en nere i... Ja. Nej, det är en kvar där nere alltså. Det är uppe på kullen. Okej, det är nog mer någonstans till höger. Han på rampen. Jag försöker springa till dig, Jumbo. Och att jag ska reviva det kommer det med pris. Vill ha lite ARAMO. Då kommer vi vidare nu, Joss. Joss, vidare, ja, vidare. Vet. Hjälp mig då. Han är så lit. Nej, han springer därifrån. Sen är de andra vid... Vid stenarna vänster om dig. Jag vet, jag hör han. Knockade han med. En kvar här borta. Vet. Han är död. Han är död med. Alltså, ja, hjälp mig, Joss. Vad håller du på med? Vad gör jag? För den är cirkeln. Kommer nu direkt, vad som ni vet. Jag behöver ARAMO. Ja, jag med. Jag har 380. Jag har 200. Här ligger det massa goda grejer. Ja, jäklar vad nära ringen är. Yes, det var därför jag sa så, så. Du sa en sak som du sa bara. Japp. Yep. Jag har ingen jäkla launchpad nu heller. Jag smäller inte droppa. Folk droppa. Framför oss. Kan du försöka droppa lite ammo? Ja, kan vi komma in först? Jag träffar dem så de har knappt... Åh jäklar, de är precis bakom här, Jumbo. Åh, han one-shotar mig med ett hagelgevär. Två knockade. Ja, pinchar mig. Två döda. Tre döda. Alltså, han stod 40 meter ifrån. Jag såg det. De bygger satan här borta, kan jag säga. Men de är inte innanför, va? Nej, det är det som är frågan om de är det. Det är de tre. Jo, det är de nog precis innanför. Då kan vi ju bygga upp här. Ja. Någon som behöver shield på, som ni båda. Ja. Då vill jag ta upp en... Ja, jag håller öppet här för dig så länge. De är träffade av mina nades alltså. En är knockad av naden. Eller vad det heter. Rock. Till vänster, Demon. Grenade. Demon ska plocka ner deras på. Skitbra ju. Behöver du mer ammo, Demon? En knockad. Fortsätt, Demon. Fortsätt. Jag har ingen ammo. Du har 500 här. Rakt framför. Bara 500. Ja, bara 500. Skjut inte ner vårt nu. Jag ser inte var de är. De är där. Där var han, ja. Och där var de. Ja. Så tar du min kill, din jävel. Det är klart jag gjorde det. 13 kills hade jag.
Vad slutar ni på? Jag vill inte säga det. Jag slutar på 7,5000 damage to structures. Jag slutade på en hel kill. En hel på dig och 13 på mig. Då är vi uppe på 14 då. 2 på mig. Oj. Jag kommer inte ihåg. Och 7 assist. Jag kan ju säga att ett par stycken av dem du sköt där i slutet innan vi fick springa hit var ju såna one tabs för dig. Ja, fast bara i huvudet. Ja,